kostar bara så här 67 000. Det är ingenting. Jag måste ha en bättre mask, ja. Vi har en level 27 mask. Det kan jag inte ha. Behöver en bättre mask där. Ja. Gör vi. Okej. Okay. David går tank. Tanka för fan. Gå fram till shotgun Glenn och bara tjena! Det är ju inte riktigt den planen jag hade. Nej, vi ser inte från Wall hans kompis här nu. Det är jävligt sant. Då ska vi se här. Ska vi se. Jag försöker reskilla lite grann också. Det var ju mer health än vad den där var. Säljer vi lite där så att vi får pengar tillbaka och sen så tar vi och... Så kör vi. Och jag får ut och köpa någonting här hos Black Ops, eller Black Zone Ops sen, Dark Zone. Det måste bli... 30 först. Japp. Ja. Jag är väl... Jag är väl ganska nöjd så här. Jag är också rätt nöjd just nu. Jag med. In the Dark Zone! Nästa runda. Jag uppgraderade min secondary... DPS där, så att den ligger uppe på 49... 1000. Yes. Jävlar, kan vi ju nästan roga lite. Mm. Den längst ner, eller? Ja. Den som gick ut i. Sista rundan. För min del för ikväll. Va? Det var hela friden. Måste det gick ju snabbt. Mm. Det gick fort att transporta, ja. Brukar det göra. För en gångs skull. Nej, jag måste ju sätta in lite på pluskontot. Vad det nu betyder. Det var ju det du gjorde i helgen, va? Ja, det räcker ju inte riktigt så. Är det så tjejer fungerar? Är det så jävla krävande? Ja, det kan vara det. Backup activated. System rebooted. Det är ju bara i början det borde vara aktuellt. Har vi någon party här kring? En. Bra items, den ligger kvar liksom. Ja, men det är ju för att vi inte plockar upp dem. Då är ju despawn raten inte så skrämmande eller vad? Nej. Det är folk. Det är folk, jagar dem! Skjut dem! Gick fram över honom för självdörd. Jaha, nu rankar vi upp. Ding, ding, ding. Vi kan ta den där blå. Jag kan! Oh, jag ser en rogue. Oh, jag vet inte om det är en. Det är två, är det? Det är nog samma två. Vad är det? Nej. Jaha. Där, de är där borta. De vid... Extractionen. Blockaden. Ja, blockaden där. Kan inte smyga dit och fråga vad de vill? Jo, jo. Vi går, vad vill... Hej, i alla fall. Vad vill ni då? Vad gör ni, grabbar? Vad har ni i våran park att göra? Våran park gör det kom en rogue till, och vart fan är han då? Så att vi inte blir instängda. Vi vill ju inte bli infoxade liksom. Vi vill ju inte få rogen i röven liksom. Det vill man inte. Va?
Inte? Ja, det är ju en preferenssak. Det säger vi ingenting om. Det beror på man ser det. Det är en smakfråga. Inne på labbet då bara. Ah du, skulle du kunna tänka dig att ligga med en tjej? Nej. Rogue då? Men för 1 miljon då? Ja! Ja! Ser du, alla går att köpa. Då var diskussionen helt plötsligt öppen. Nu är Rogerna på rörelse här. Det är ju äckligt. Vänta lite här nu. Vi lägger till vänta lite här nu! Vad är ni för några? Är ni ute efter Rogen eller? We shall kill the rogues. Hallå! Hunting! Här skjuter ni skicken! Jag tror de är rogue hunters. Det känns det var lite så. Ja, det var rätt roligt. Vi hade... Därför hänger vi på. Det var de vid. Det känns som rogesen drar sig längre och längre uppåt. Fega helvetena. Det är ju bara kvittat tills man ser. Man ser dem ju i tid. Man vill ju inte springa för högt upp där det är lite för höga levlar på... På fienderna också, nej. Fienderna också, så man inte hamnar i en ambush. 30-30. Ja, 30-30 är fine. Det är när man börjar komma upp till 31-31 och 32-32 som det inte är så roligt. Är det 2-0 hostile? Det är 3. Åh! Jag vet inte om de sköt på mig eller ej, men vänder dem. Någon hostile agent. De drog åt andra hållet. De jagar rogues. Ja, för de började skjuta på mig där nästan. Jag bara såg det. Fanns ingenting kvar att skjuta på, och de fortsatte att sköta på mig. Contamination zone. Hej hej! Vad har ni här? Finns det en kista här inne? Precis, det är det som är viktiga. Ja, det gör det också. Två lila. Två lila. Det där lät lite... Sådär faktiskt. Vadå? Ja, oh, det var nice. Ja, ah, de är nog... Två lila? Va? Är du rasist? Ja, absolut. Vänta lite här nu. Nu är det väldigt mycket runt omkring här. Ja, det är folk i den byggnaden och det är folk i den byggnaden. Och det är folk på gatan längre fram. Ja, det är bara att välja. Vill vi vara här? Choose your poison. Vi vill vara här. Det är här som separerar männen från pojkarna, liksom. Någon skjuter ju brutalt hårt i alla. Nej, zonen blir tom nu i alla fall. Ja, för någon dödade Seke. Jag skulle gå till andra sidan. Ja. Är det någon som har fast här nere? Surge Russia. Hej, hej! Står du där mitt i utgången för? Ja, det... Nu var shotgun den sugen på David istället. David ja, sugen men... på dinga, tror jag. Jag tankade lite grann, ja. Jag tänkte jag. Indirekt tankning kändes det som dock. Rosen vägen då? Fan, ballar de ur den? Ja. Hallå? Ah! Åh, senare! Vi gör så här. Aj! Det var Gunnar där också. Aj!
Men Gunnar, ge dig. Ja, hila ifrån. Under trappan, tricket. Han försökte köra gå ner för trappan, tricket han istället. Det gick inte lika bra, kan jag säga. Just det. Bakom oss. Fan, han så såg upp mig själv, tror jag. Ja, det är Albin, vet du. Jävla duschigt ställe att stå på. Jo, så här. Han här uppe. Så där gör vi med honom. Det var inte hans tur då i alla fall. Och eftermiddag på dig. En dubbel. Oh. Vals är lurer hit allt folk kan. Rosna var rätt långt borta just nu. Hur sen? Ni smyger upp här då, så ska ni få lite... De är vid den andra extraction här igen då. Bra, det kan de hålla sig. Vilka fegisar. Kom Val och få heal! Aha. Ja, Rosen är ju på andra zonen bort där. Mm. De gick till den extraction igen. Kanske kommer det andra Rose snart. Det finns ju en viss risk. Det verkar ju som att folk är sugna på Roga idag. Det kanske blir så att det kommer någon hit som vill extrakta saker. Så det kommer tre andra Rogues vara här? Var kom de tre Rogues ifrån? Chopper is inbound. Jävlar vad de följer efter oss på kartan hela tiden. Fan, det är inte lätt att vara omtryckt. Nej. Jag tänkte säga det, det är väl snart dags för dem där att komma, va? Inte riktigt. Sånt jävla snöväder som man ser ju inte piss heller. Då får vi skaffa glasögon då. Fan, ser du ingenting? Ingen som vill? 15 sekunder. Ingen som kände... Åh jävlar, det känns som det är mycket folk här. Det kändes som det var väldigt rött. Ready to bring it on board. Ja, där det är typ... Någon mupp. David bara, tar som en man! Ja, han fick ta det som en man. Rakt på en humla! Rakt på ett kvarrum, jättetrevligt att trapp! Precis. Jag trivs bättre här! Jag kan dra ner rum och klämma på bollarna! Men titta upp då! Nu är det någon som är igång och skjuter från varningen. Ja, det är jag. Ja, ah, jo, men... Någon som tömmer en light machine gun någonstans. Ja. Men inte riktigt om det är okej. Det är ju folk här nere. Ja, jo, det ser jag också. Fick du nya prylar att lämna nu eller? Ja, jag fick en blå som droppade. Inget speciellt alltså. Nej. Jag lägger lite kläder på backen och väntar. Ja, ah, det är säkert bara en mössa. Och där nere låg det ett plagg som Bamse. Då kom Skalman med shotgunen. Skalman kommer alltså. Du tar inte mina items.
Shotgun-skalman, vet du. Har du någon tanke med hur springer du liksom, eller gör vi lite på känn bara, eller springer du mot Rogsen, eller vad? Nej, jag tänkte bara kolla ifall det var en item så här inne. Eller, är du sögen? Nej, kista. Jo, kistan är öppen. Aha! Ja, men två items, bra. Men vi har ju ett par Rogs där borta. OTC3. 31, vet du. Det är ju items därefter dock, det märkte vi ju sist vi körde 31-erna. Så ser jag hur långt bort de Rosen är. De är nog vid Extractionen, ska du se. Nej, de är... De är emellan... Ja, de är tre nu! Ja, det är ju bra. Det är ju inte ens värt det. Det är framför vart de är på väg. Ja, det är ju också så här ständiga frågor. Det känns som de... Tömmer landmarket där uppe, Archplate Plaza. Ja, det gör de. De är ju där innan. Bra, då kommer ju de komma till Extraction Pointen sen. Ja. Nu, typ. Nej, de är fortfarande kvar där borta. Det är antingen att de drar Extraction Pointen, eller så rör de sig högre upp. Eller så drar de Refueling Station. De rörde sig högre upp. Ja. Då kan vi ta Refueling Station. Yes. Tre Rogues liksom, bara nej. Nej. Vi behöver vara typ två mer. En mer kanske vi kan klara det, men två mer i alla fall behöver vi vara. Jag såg. Och lite bättre gear. Ja. Och lite högre rank. Och lite allt möjligt. Mm. Helst God mode också. Ja, gärna. Va? Varför har asen sköt mig? Där har vi... Det var han som sköt. Style. Ja. Det var han sköt mig. Med tanke på hur snabbt han dödar de här gula killarna så... Så vill jag ju inte mucka med honom. Det är liksom tumma vårat jävla magli för att liksom ens... Ja, han är... Han är friendly! Oh! Thanks! Han är snäll! Uhu! Ja, vi kanske inte ska skjuta honom då. Han är på väg mot Rogsen tror jag. Ska vi joina? Nej! Vi har ju honom på våra sida. Och Klasse... Förstås, han kommer fortfarande för att köra en mot tre liksom. Ja, med oss tre tillsammans där så kanske vi räknar vi som två mot tre kanske det blir. Det kanske räknas som en halv. En halv. Vi blir en halv tillsammans. Men när ni håller på och leker där så går jag in här. Aj, jag vill sköta ni i ryggen. Vad gör något? Vad ska jag göra åt den saken? Men vad ska jag göra? Jag hade ju ryggen. Oj. Åt. Jag ska in och kolla här så det inte ligger någon kista här någonstans. Jag kan inte hålla koll på din rygg hela tiden. Ta en Alvedon. Jag vet inte så... Ja, det är short fuse här, ja. Lite division. Åh, jag ser lite småhållar. Det kommer, ja. Lite fusare. Att det som inte skjuter på hand bara. Men då är den andra killen, menar jag. Han är inte ja. Här. Nej, men han kan dyka upp, man vet aldrig. Eller så är han där borta på andra sidan. Ja, han står på andra sidan där. Hur fan satt han i bilen där för att chilla? Han får rätt mycket... Han dökat upp det. Jo, jag sa ju det. Han var på andra sidan bara. Man får rätt mycket DZ-pengar, va? Ja, det får man ihop en hel del. Var det någon...